Mina damer och herrar, i våran eminenta orkester döljs alla möjliga förmågor i världsklass. Ikväll ska vi låta er få höra en av mina favoriter. En strängarnas häxmästare som kan förtrolla er på gitarr på ett sätt som ni kanske inte tidigare trodde var möjligt. Mina damer och herrar, jag vill gärna presentera för er, så glimrande var aldrig havet med, Janne Schaffer. Janne Schaffer ikväll, så får ni lyssna på P3 klockan 11. Där blir det mera vacker musik. Och nu